Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny liten update-video nu då. Och jag tror jag nämnde det lite grann i min tackvideo här som jag gjorde alldeles nyss typ. Att när jag vaknade i morse så mådde jag inte så bra. Jag hade i och för sig en bra dröm och sådär om en som jag står nära och så. Så det var i och för sig trevligt, men jag fick problem med min astma nästan omgående i stort sett, och det är rätt obehagligt att vakna så. Läskigt är egentligen annars också, men det är väldigt otäckt och liksom när man vaknar så får man liksom problem med andningen på en gång. Men jag har tagit mina mediciner, så förhoppningsvis så har jag dämpat dem större delen av astman nu här, så att jag inte får problem resten av dagen. Sen så började jag prata på sms med en av mina närstående, och då blev jag lite gladare. Och när jag såg hur många prenumeranter jag har fått, så det gör mig alltid på bra humör, kan jag säga. Jag känner sådana saker, när det går framåt, när det går bra. Sånt är alltid roligt. Då kommer jag nog inte göra så där jättemycket saker förutom min veckodagrutin, om man säger så. Kommer kanske försöka ta det lite lugnt då, så att jag inte får problem med astman sen igen. Förutom att jag filmar lite videos till min kanal då. Kanske blir något lite pyssel kanske, eller så, om jag orkar. För det är väl ungefär sånt jag gör dagligen. Så mina dagar ser väl ganska lika ut. Förutom att jag har olika veckorutiner då. Men det är ju ändå samma varje vecka i stort sett, så att det blir ungefär likadant ändå på något vis. Men jag trivs ganska bra med det, så att för mig så är det helt okej. Jag tycker inte att det är tjatigt eller så, utan jag tycker det är en trygghet att veta vad jag ska göra. Så slipper jag vara förvirrad och jag slipper känna mig liksom, vad ska man säga, stressad och så här. Jag har ju bestämda tider också som jag går upp då, för att kunna klaffa in med mina rutiner och så. Så att jag inte missar någonting. Så då är det bra att ha. Jag går ju tyvärr inte upp exakt samma tid varje dag då, utan det är mer anpassat liksom till de olika dagarna snarare. Typ, så till exempel måndag går jag upp en speciell tid, tisdag går jag upp en annan speciell tid, typ med en show liksom. Och det funkar för mig, så att, så därför kommer jag så. Ja, jag tycker inte jag behöver ändra på det. Den här veckan, jag träffade ju, mamma var ju hos mig då i typ igår. Annars ska jag nog inte träffa några fler personer som jag känner direkt under den här veckan. Så att jag ska passa på att rå mig själv och liksom ta lite lugnt och sådär. Vila en del och så. Det är det jag brukar försöka göra då när jag är ensam så här i flera dagar i sträck. Att liksom passa på till exempel och göra så, andra grejer som jag kanske inte alltid kan göra med andra, eller passa på att vila, för att det hinner jag inte göra om jag ska träffa massa folk. Ja, och sånt där. Jag ska bara kolla på ett sms här. Det var en annan närstående som hade smsat, så jag skulle bara svara lite snabbt. Nästa vecka så kommer jag göra en hel del grejer faktiskt. Förut när jag var yngre, då hade jag ju det väldigt jäktigt, kan jag säga. Då hade jag ju jäktigt varje vecka. Det skulle jag inte klara av att ha nu, kan jag säga. För att min hälsa har ju blivit så mycket sämre, och sen så
är ju jag en ensam varg och sådär, så att jag har väldigt stort behov av att vara ensam. Ensamtid och sådär. Så att jag varken vill, hinner eller orkar träffa folk så tätt. Så att det skulle inte fungera nu, kan jag säga. Egentligen så tyckte jag väl lite halvt jobbigt förut också, men eftersom jag är funktionshindrad, ja, de kom inte på det förrän senare, men jag trodde helt enkelt att det var så man skulle bete sig och det var så man skulle leva liksom. Men sen insåg jag sen senare att, vänta nu här, det här livet passar ju inte mig liksom, att träffa folk hela tiden. Det är inte riktigt någonting som jag ska göra eller vill göra. Så att då ändrade jag på det ganska snabbt när jag började närma mig 30. Så att det blev lite mer rätt, så att det passar mig lite bättre. Men i alla fall, jag ska avrunda den här videon nu, så får vi se vad jag gör för mer videos sen. Jag tror jag ska göra någon video till här. Jag måste ta och fortsätta med mina morgonrutiner också och inte glömma bort dem. Så vi får se när de andra videorna kommer upp. De kommer ju upp självklart idag bara, men jag vet inte exakt, det kanske dröjer några timmar innan de andra videorna kommer upp. Så nu säger jag som jag brukar i slutet av alla videos. Likea videon, kommentera nedan och alla ni som är nya, prenumerera jättegärna på min kanal och tipsa gärna andra om den. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då!